då börjar vi 1825 när den här fabriken grundlades här på de marker som tillhörde Farsta gård. Och här låg vi den här perioden redan ett tegelbruk som Farsta gård har drivit sedan Farsta blev säteri på 1600-talets mitt. Fabrikens början var ganska turbulent och man bytte ägare flera gånger. Men 1869 så tog Wilhelm Odelberg över som disponent för fabriksområdet. Och under hans ledning så växte verksamheten och nya hus tillkom och de gamla moderniserades. Expansionen under den här tiden berodde på att porslinet hade blivit vanligare bland vanligt folk. Och den sena 1800-talets industriella uppsving skapade gynnande verksamhet för den här fabriken. Under Odelbergs ledning så byggdes fabriken upp till ett noggrant organiserat brukssamhälle. Och det här gällde såväl arbetslivet här på fabriken som det sociala livet och bostäder åt arbetare och nya fabrikshus. Odelberg hade som mål att bygga upp ett självförsörjande samhälle här. Så han hade organiserat även jordbruk så att fabriksområdet var helt självförsörjande på produkter. Vid sekelskiftet 1900 hade den här fabriken vuxit till en av landets största industrier med 1000 arbetare. Familjen Odelberg ägde fabriken fram till 1937 då kooperativa förbundet köpte både fabrik och samhälle. Den konjunkturkänsliga hushållsporslinstillverkningen fick stöd av både sanitetsporslinstillverkning och badkarsfabrik. Badkarsfabriken startade man 1947 och sanitetsporslinsfabriken började man bygga direkt när man tog över området 1937. Ett fåtal äldre byggnader närmast Farstaviken där vi är nu sparades. Annars så revs stora delar av den äldre fabriken. 1800-talets månghussystem försvann under den här perioden och ersattes av löpande bandtillverkning. Byggnaden vi befinner oss i nu stod färdig 1948 och är en hushållsporslinsfabrik. Här fanns det verkstäder, ugnar, kontor, lunchrum, omklädningsrum. Lite skillnad mot hur det ser ut idag. Den här satsningen som kooperativa förbundet gjorde, den gav resultat. Under en period av 30 år så ökade fabriken från att ha varit en liten porslinsfabrik för hushållsporslin och konstgods med 850 anställda. Ökade man till en stor industri inom VVS och hade över 3000 anställda. Och man gick från en försäljningsintäkterna ökade från 3 miljoner till 300 miljoner under 30 år. 60-talets senare del var bland fabrikens mest effektiva då miljonprogramsområdena byggdes och behövde porslin och det var härifrån mycket av det kom. Däremot under 1990-talet så blev det mindre gynnsamma tider. Fabrikslokalerna, verksamheterna köptes upp av utländska ägare och flyttade utomlands. Och idag har vi bara verksamhet i sanitetsporslinsfabriken som är den här stora som ni antagligen allihop åkt förbi med den ljusgula fasaden som ligger åt det här hållet. På 1980-talet utpekades Gustavsberg som riksintresse för kulturmiljövården. Grunden till det här utpekandet var det brukssamhälle med obruten industriell verksamhet ända sedan 1600-talet. Och det samhälle som det här skapade, som vi fortfarande har kvar här runt omkring oss. I Gustavsberg finns bebyggelse från 1850-talet och fram till idag. Där alla tiders årsringar är bevarade och går fortfarande och går runt i helt enkelt. Gustavsbergs byggnader och anläggningar visar tidsskikten i det här brukssamhällets utveckling.
Och här på fabriksområdet så finns det byggnader att följa så att man ser alla leden i porslinsfabrikens tillverkning. Jag hoppas att det är någon mer än kulturministern som hinner utomhus då under de här dagarna. Ni får gå ut och ta en promenad så att ni hinner se det här. Tack så mycket. Tack. Linnea Skog, Värmdö kommun. Tack.